pågår byte av elmätare hos alla elnätskunder i Sverige. Har du ännu inte fått en smart elmätare är det snart din tur. Inför ditt mätarbyte kommer Vattenfall Eldistribution eller någon av våra serviceentreprenörer att kontakta dig med information om vad som gäller och vem som ska utföra installationen. Teknikern ska alltid kunna identifiera sig med sin företagslegitimation. För att genomföra mätarbytet hos dig behöver vår anlitade serviceentreprenör tillgång till ditt elmätarskåp. Det innebär att det ska vara lättåtkomligt för tekniken. Notera att det är du som är anläggningsinnehavare som ansvarar för att elanläggningen och mätarplatsen är säker och följer svensk standard. Om det finns brister i elanläggningen kan vi inte genomföra arbetet och det medför en försening av mätarbytet. När elmätaren byts kommer strömmen att brytas och det blir ett kortvarigt strömavbrott. Mätarbytet tar ungefär 30 minuter. När mätarbytet är klart lämnar vi en broschyr om elmätaren. Den guidar dig vidare om hur du kan logga in och följa din elanvändning på mina sidor. Du har nu fått en ny smart elmätare som är bra både för dig och samhället. Vill du veta mer om den nya smarta elmätaren eller hur ett mätarbyte går till? Läs mer på Vattenfall Eldistributions hemsida.